Melinda Jakobs sällsynta beslut för Ulf Kristersson och Birgitta Edin för bröllopet förvånar alla. Den stundande tiden är äntligen kommen. Martin Etaip Eriksson, 58, och Melinda Jakobs, 39, kommer säga ja till varandra under vigseln i Vadstena klosterkyrka. Det har varit en lång period av planering. Melinda har titt som tätt tagit med sina följare på förberedelserna och allt vad det heter, meny, bröllopsklänning, gästlistan och kyrkan. Ulf Kristersson bjuden på E-types bröllop. Kärleksfesten sker inför en drös gäster. Två av gästerna är inga mindre än statsminister Ulf Kristersson och hans fru Birgitta Ed. Paren är goda vänner med varandra sedan de fick kontakt för första gången, då Melinda var med om fosterhemsplacerade lilla hjärtat Esmeraldas tragiska död. Ulf och Birgitta blev engagerade i fallet och sedan dess har de behållit kontakten med Melinda och Martin. Birgitta Eds speciella uppdrag under bröllopet. Birgitta är däremot inte en vanlig gäst. Hon har fått den stora äran att agera vigselförrättare, något hon jobbar med dagligen. Det känns jättefint, de frågade faktiskt mig om jag var färdig präst och jag är jätteglad för det, säger Birgitta i en intervju med Aftonbladet. Och nerverna har hon i schack. Det här med vigsel och dop och begravningar, det är inte jag, det är Gud som sköter det här. Jag är bara här och det är fantastiskt. Åkte direkt från kungliga firandet. Ulf Kristersson är på plats i kyrkan under intervjun, iklädd en randig tröja med Säpo-vakterna bakom sig och en lunchlåda i ena handen. Jag assisterar Birgitta, jag kommer med lunch, förklarar han. Både Ulf och Birgitta hade kvällen innan firat kungens 50-årsjubileum, och anlände till Vadstena klosterhotell så sent som klockan 3.